Det här är säsongsavslutningen av Paradrätten med Penny Pannevik och Atticus. Första gången vi har en liten halv person. Ja, här första bebisen. Ja. Gud vad kul. Då får du se hur svårt det är att laga mat med en bebis. Exakt. Vad är nu din paradrätt? Min paradrätt är macaroni and cheese. Men inte bara vanlig macaroni and cheese. Det måste vara sån här som kommer i en låda. Ja, du får gå igenom vad vi behöver. Så du behöver det här. Sen behöver du mjölk. Och sen behöver du smör. Lyxigt ändå. Ändrasigt. Kalle känner du från Paneviks. Ja, det gör jag. Vad fina ni är. Är du med i varje avsnitt? Ja, sitter och målar lite. Vad blir det då? Du har alltid uttryckt din längtan efter barn. Så länge jag har känt dig. Jag tycker det är så fint att du har ett barn. Tack. Du blev inspirerad av vår kulturs urmoder. Va? Oj, vad mystiskt. Spännande. Instruktionerna är väldigt simpla, men jag ignorerar dem. Så först kan vi koka vatten. Jag har också tänkt, för det här kommer nog inte ta så lång tid, så vi kan baka lite chocolate chip cookies. För det är din favorit. Det är min favorit dessert, chocolate chip cookies. Chocolate chip cookies. I think, vad är det? Vill du säga hej? Nice to meet you. Nice to meet you. Är det som du trodde att vara mamma? Nej, inte alls. Inte ens i närheten. För jag vet också att du har snackat om det i din podd, det här med att din graviditet var inte så jäkla kul typ. Nej, och det stämmer dock det de säger. Jag fattade inte hur det skulle stämma. Att man glömmer bort mycket. Och jag tror att det är så här kvinnans sätt och ja, men fortsätta vilja ha barn. Ja, men jag längtar att bli gravid igen. Och jag vet när jag var gravid så sa jag, gud, alltså det här är det värsta jag har varit med om. Det här är det svåraste jag har gjort. Ah. Och helt plötsligt jag sa, gud vad jag vill ha en thing. What? Kan vi ta den? Jag tror också det är så här, mänsklighetens överlevnad gör så här att kvinnor börjar glömma efter ett år typ. Absolut. Men vad är det största med att ha barn som du inte trodde, som du blev förvånad över liksom? Jag brukar säga, och det låter hemskt, och han kommer säkert tycka det är jobbigt när han blir äldre och hör det här, men jag blev inte kär direkt. Alltså kärleken kom inte direkt. Typ man får upp och den. Och det chockade mig för att jag var såhär, typ, och bara, ja, och kände inget. Blev man inte rädd då? Jag blev jätterädd, jag minns så tydligt att pappa, han var inte i förlossningsrummet, men han kom in direkt när han föddes. Och jag tittade på pappa och typ skakade och bara, pappa jag känner inget. Och han sa, det är okej, du bara är i chock. Jag bara, nej alltså jag känner inget. Nej. Jag känner mig som världens sämsta mamma. Nu vet jag att typ alla egentligen känner sig så. Men man pratar inte om... ingen säger det. Nej. Och sen när man frågar, ja men hur var mamma? Underbart, bästa som har hänt mig. Och det är det. Men, så falskt. Jag vet, men man kan inte säga att det är också jobbigt. Oh my lordy. Gillar du honom eller inte? Får du bebisångest? Vill du bebispanik? Klappa? Vill du klappa? Men när kom den här kärleken då? Jag skulle säga att den kom nog på ett sätt direkt. Men det är inte en kärlek som man tror. Du tror att ja, men, om man blir kär i en kille eller en tjej så tänker man att det känns så, det fjärrar i magen och det är pirrigt och man bara, alltså jag vill bara stirra på det hela dagen. Och så är det inte. Jag tror att den kom direkt, men den var... Så här brukar jag säga, det kändes så här, jag skulle dö för dig och liksom, jag kommer göra allt för att hålla dig safe. Men jag känner inte dig, jag vet inte hur du är, jag vet knappt vad du heter. Så var det. Vissa säger att det är så här, föräldraskap är bara ge och ge och ge. Men du kommer alltid ligga lite på minus. Absolut. Känner jag alltid underläge typ. Men det bästa är, nu kan han ju le och skratta och sånt. Förut så är de så här... Helt nollställd. Och sen så typ käkar de på din tutte. Och du får ingen kärlek tillbaka. Jag har inte barn. Men jag har sån, jag bara fått för mig att jag kommer inte illa att amma. Jag kommer inte illa att ha ett barn i min mage. Det kommer kännas som en alien. Så känner jag nu. Men det är kanske omoget. Ja, men då kommer du nog inte gilla. För att jag hatar att amma. Och jag trodde, jag var såhär, jag kommer älska att amma. Jag är en sån mamma som bara liksom kommer vara så här natural på tutten hela tiden. Och, ska jag hälla i de här? Ja, det kan vi göra. Och sen så brukar jag bara köra 6 minuter. Nej, men tänk om det är så tvärtom för mig. Du trodde att du skulle älska att vara gravid och amma. Och du kanske älskar det. Jo, men det tror jag. Men det är så svårt också typ för att jag fyller 30 år. Och allting... bygger upp för kvinnor att de ska skaffa barn. Ja. Nu är du en ung mamma. Och sen också i USA känns det som att man blir mamma mycket tidigare. Man blir det, men jag tror, jag är nog väldigt tidig för att vara...
även i USA. Ja, men jag tänker det. Jag var 21 när jag blev gravid. Varför är just den här mac and cheese är goda? Är det ostpulvret åt mig? Det är ostpulvret som okay. gör det. Okej. Okay. Men jag tror att den är klar. Den är lite så här al dente, men det gillar jag. Lite så här Italian style. Lite fancy. Ja. Sen så kan du faktiskt låta pastan chilla där i. I själva silen? Yes. Mm. Så. Det ska smältas. Okej. Okay. Men fick du, när du berättade att du var gravid och fick veta det och sånt. För det första, var det planerat? Vad planerat? Jag fick reda på att jag var gravid i Sverige faktiskt. Aha, med ett svensk graviditet. Svensk graviditet. Hur var den känslan? Alltså jag var jätteglad. Och jag hade bara en konstig känsla mitt i natten. Så här, nej, men någonting stämmer typ inte, jag kan inte sova. Nej. Jag bara, men jag tar sista testet. För det kommer ju med två paket. Jag vet inte om du tagit ett förut. Nej, who knows? Nej, vem vet. Only God knows. He's always watching. Woo! Nej, det har jag inte gjort. Men vadå, jag har tagit graviditetstest sedan jag var typ 15. Aha. Alltså jag är ju sån som bara tror att jag är gravid varje månad. Jag kunde använda två kondomer och bara, jag är gravid. But it's finally happening! Tänk att det var just du som låg där inne. Och det ser verkligen pulverost. Superfejk och härligt ut. Verkligen. Cheddar cheese! Mm. Paradrätten, säsongsavslutning. Season finale. Nu häller vi i pastan. Som har vilat här då. Okej, Penny Bonnies paradrätt. Vad tycker du? Du älskar? Det hade inte jättemycket smak den här gången tycker jag. Vad kan man göra? Ska vi ta mer salt eller? Men jag tycker ändå det var gott. Typ lite sött nästan, är det inte? Mm. Vad tycker du? Du får säga att du inte gillar det. Det är inte din grej. Det smakar ju verkligen ost såhär. Typ lasagnens övre lager. Typ så smakar det. Nästan lite såhär den brända osten, vilket jag gillar. Du vet, kanten på lasagnen. Ja. Typ så smakar det. Ja, faktiskt. Hur det smakar din första mac and cheese? Var det gott? Kan man äta bitar? Alltså, jag vet inte riktigt hur det ser. Nej, det märker vi. Men när du gick ut med att du var gravid och sånt, mötte du något motstånd, så här negativa reaktioner? Min stora syster faktiskt, hon var inte så glad. Men detta minns jag att ni har snackat om i podden. Ja, exakt. Det blev en spricka typ. Det blev det, så vi pratade inte på en och en halv månad kanske. Vilket är sjukt för att vi pratar varje dag egentligen. Hennes reaktion var väl först typ så här, inte så glad, lite chockad kanske. Mm. Och då tänkte jag, men hon är bara chockad. Och sen typ att det bara blev tystnad mellan oss. Och det här var första gången jag kände som en systerbråk kan gå. Mm. Att jag kommer inte ge mig. Alltså det här är första gången i mitt liv jag kommer inte vika mig. Nej. Liksom. För att det var ändå viktigt för mig att hon är glad för min skull typ. Det var jättebra. Hon bad om ursäkt och och det var liksom en chock också typ att du är yngre än henne eller jag tror det. En chock att så här, eller att du ska försvinna nu också kanske. En chock att så här, nu startar du eget familj. Nu kommer du inte vara en del av min. Och sen en chock så här, oj. Men kanske lite så som du sa, jag vet inte om jag är där än. Eller så här, hur blev du där innan mig som lilla syster? Ja. Då. Men alltså jag tror att det är en av de bästa sakerna som har hänt oss ändå. För att jag tror att hon och jag, alltså att hon fick sån respekt för mig efteråt. Det är så här, för att du stod på dig typ? Jag tror det. Jag fick också respekt för henne att hon fick men gå igenom hennes känslor och be om ursäkt. Mm. Men jag är glad att hon reagerade som hon gjorde. För att det är ärligt. Och jag tror många tjejer kan känna sig som Peg gjorde. Alltså när min bästa kompis berättade att hon var gravid så började jag ju storgråta. För att du inte var glad? Nej, men för att jag kände mig typ utanför. Ja. Och typ, det kändes som hon hade undanhållit någonting. Ja. Och jag bara kunde inte ta in det. Och bara, nu kommer vi aldrig mer kunna hänga som förr. Och typ, det kom massa känslor så här. Och på ett sätt så stämmer det ju. Man kommer ju aldrig kunna hänga. Vi hade rätt hela tiden, jag och Peg. Men på andra sätt det kommer vara bättre. Typ så här, Peg hänger med honom varje dag. För att hon verkligen vill och älskar honom. Ja, gud, det är inte lätt. Mm. Vill ni ha barn, ni som kollar, eller har ni barn? Är det någon som är i min sits?
runt 30 som inte riktigt är där. Kanske inte många som är minst heller. 22 Nej. Och har barn. Oh. Men du ska inte vara rädd, det är grymt också om du vill ha barn. Men du behöver inte ha barn. Vad tycker ni? Skriv en kommentar. Typ, om den här videon får 1 miljon views, då ska jag få barn. Den här videon får 2000 likes. Tryck tumme upp om du vill att jag ska få barn. Men jag har en fråga. Vad händer med relationen när det kommer en bebis? Stay tuned. Nej, det är tufft. Alltså, det är ju det. På ett sätt är jag ju närmare Douglas än jag någonsin kunde ens förstått att jag skulle bli. Och det är väldigt fint. Och jag älskar honom mer än jag någonsin. Tack. Yeah. Okej, okay, så man börjar inte hata sin kille liksom? Yeah. Efter man har fått barn? Inte hata, men man får en agg åt båda håll skulle jag säga. Ja. För att man, mest kvinnan, för att man känner att man gör så mycket. Och jag fick en sån här grej att jag blev arg på honom för att han var man. För att jag kände lite så här, shit vad kvinnor klarar av saker. Alltså jag har aldrig förstått det innan. Förrän jag blev mamma och så här, skämtar du vad vi förväntas att klara? Ja. Med ett leende på läpparna och aldrig klaga. Det här är sjukt att jag varit med om. Så jag tror lite orättvist att jag var ganska irriterad på honom. Men det förstår jag. Just nu är vi superkära och superflörtiga och superintuitionade. Går du inte flörtiga där hemma? Det går i vågor. För ibland tänker jag så här, är det bättre att skapa sig en jättestark grund först? Och bara, och då litar man på att det kommer bli bra när man får barn. Eller så bara skaffar man barn direkt och så bygger man på det. Typ. Alltså vi skaffar barn direkt och bara så här, se vad som händer. Ja. Typ. Och men jag har alltid gillat det med vår relation att vi så här, men vi löser det här. Och så löser vi det, och så pratar vi om det, och så får vi se. Det handlar mycket om att han, jag tycker han ska göra 50% av jobbet om det går. Det går typ inte, för att jag tror att vi gör alltid mer och kommer alltid klara av mer. Ja. Men att liksom man inte accepterar något mindre än att han gör väldigt mycket. Och där känns det som att du också, för jag har lyssnat på din podd väldigt mycket. Du har ju sån utveckling också i din typ feminism. Men gud, ja, jag var ju inte ens feminist förut. Hemskt. Vad heter ditt ex? JJ. JJ, han var en riktig snubbe liksom. Alltså han är ju riktigt så här amerikansk baseballspelare. Jag var cheerleader och typ kristen. Ja, alltså och så trodde jag att jag trodde på Gud när jag var såna kärlek. Ja. Men ja, vi hade en jätte på ett sätt väldigt ofeministiskt förhållande. Jag var väldigt ofeministisk. Där tycker jag Peg är så cool för att hon har varit feminist sedan hon typ föddes. Alltså hon har alltid varit så här fuck the patriarchy. Och det är mer ovanligt i USA. Jätteovanligt. Så jag har väl varit sen till den här underbara vågen. Men jag älskar att jag har lärt mig. Okej, du ska få smaka lite. Jag har blandat mörk choklad med Marabou. Den är jättegod. Var den där? Tycker inte? Mm. Du är skeptisk generellt idag. Ja, det är tisdag idag, det är lite ångestdag och det typ regnar så jag bara, jag vet inte. Alltså jag tycker det här låter jättegott. Tycker du det? Sen har jag varit på American Food Store. Och det är sånt här jag alltid vill testa som jag bara sett på film. Typ Gilmore Girls, så äter de Pop-Tarts varje. Gillar du Pop-Tarts? Alltså grejen är, jag har aldrig fått äta Pop-Tarts för min mamma och pappa. Så alla mina amerikanska kompisar åt det till frukost. Och det är typ bara socker. Så vi fick aldrig äta det. Men det är klart jag har ätit det. Ja. First reaction. Skål, skål! Jag älskar det. Jag måste känna. Mm, vänta, gud, det smakar som någonting. Mm, men det var ganska gott. Det smakar som paj typ. Ja. Mm. Men att de äter det i frukost, det är konstigt. Det är weird. Mm. Det är lite väl kul liksom. Det finns så mycket alltså, i USA som man kan äta. De här gillar jag dock inte. Du gillar inte snowballs. Nej. Det är gott. Mm. Jättegott. Ett bett bara. Vi kan låtsas att det är lördag. Men det är såhär ångesttisdag. Vad gör du? Tråkigt. Kokos och marshmallow chokladkaka typ. Nej. Men gud vilken närbild. Och hur äter vi detta nu? Typ som att jag aldrig ätit en kaka innan. Jag tänker, de verkar ju väldigt kladdiga. Men det är ju det som är gott. Så jag tänker vi bara tar några bitar. Skitgoda. Åh jävlar. Mm. Jättegoda. Wow, vad gott. Paradkakan.
favoriter så här. Du ska få ta med dig hem en påse. Yes. Ja, ja, ja. Bra. Okej, Kalle. The time is up. Backa från ritbordet. Vi har ingen aning om nu vad det här är. Nej, det här kommer vara så sjukt. Lite inspiration av Ericus, lite inspiration av dig och vår tid tidigare och ditt moderskap. Gud, vad fint! Okay. Jag har experimenterat med en ny med akvarell. Wow! Hey. Är du med? Hey, Kalle. Oh my god, vad coolt! Gud, Kalle. Men det är det sjukaste jag har sett. Skämtar du? Men det ser ju ut som oss. Nej, jag är så glad. Ericus, that's you. And that's mommy. Yeah. The virgin. The virgin penny. Mami shakti tiri, mami shakti tiri. Tusen tack för att du ville vara med i paradrätten. Tack för att jag fick vara med. Vilken paradrätt, mac and cheese från Kraft. Och vill ni att vi ska göra en säsong 2, skriv en kommentar och vem jag ska bjuda in i så fall. Det skulle vara jättekul. Så får du behålla den här. Tack så mycket. Tack. Hej då allihopa. Hej då. Bye. Bye.